Vi är ju mitt i alla helgona helgen. Då vi på ett speciellt sätt i vårt land påminner oss om att det här livet är ändligt. Och så har vi generationer som har gått före oss. Och vi har gjort till en stor tradition att besöka gravarna. Igår när jag kom inkörandes i Uppsala, kom från Stockholmshållet. Och så kom jag åka förbi kyrkogården. Då var det trafikstockningen lördag kväll som igår kväll. För man ville till graven, tända ljus, minnas, lägga en krans och tänka på att det här livet har en ände och saknad och sorg och också hopp om att få återses. Så det här lever i vår kultur. Saknad, längtan men också hoppet om att få mötas en dag. Vi ska börja faktiskt innan jag läser, vi ska läsa ett helt kapitel tillsammans ifrån Lukas 11 om ett möte mellan Jesus och några människor, så ska vi först få en liten filmhälsning. Om vi tänker på döden och besökt kanske mormors, farmors grav i något enstaka fall, så får man gå till sina barns gravar. Det är jobbigare när det går åt det hållet. Så ska vi ändå lite grann lyfta oss ur vår egen kultursfär och få en liten hälsning från en ung kille någonstans i arabvärlden som vet hur det är att leva med det ständiga hotet att för sin tros skull kanske få betala ett riktigt högt pris. Vi rullar hälsningen från en ung kille någonstans i arabvärlden. I see Jesus as my father and shelter. And there is something my society seeks a lot these days because we've been seeing a lot of tensions and pressures on different people groups. And one of those groups was us, the Christians. And it's hard to see many stories and threats happening to the church and to the Christians where I live. A recent story is of an elderly lady that has been attacked because of a problem that her son got into. And just because they were Christians, their reaction was so much harsher than it would be with a Muslim person. And it really broke my heart to see such an elderly lady getting beaten in such a way just because of her faith. And it did happen in a town that is far away from where I live, but still I could relate to it, and I felt maybe one day this could happen in our town, maybe one day this could happen where I live. And this always takes us back on our knees and reminds us of the importance of prayers. And how much we need to pray and trust that these prayers are heard by living God. I hope for the future that poor and less privileged people would have a decent life, especially looking at the Christian ones, where they can be attacked because of their faith. They might not be able sometimes to go to churches, as churches might be burned down, and even at their own homes they can be attacked and kicked out of the town, like what happened with this lady and her family. And this is something I really hope and pray for, to see this change happening where less privileged Christians would live a decent life. Ja, att bara svänga iväg till kyrkan en söndag morgon är inte givet för alla som delar tron runt om i världen idag. Att kanske bli slagen, en del till och med får betala det högsta av pris att ge sitt liv för den tro man äger. Så ser världen ut idag. Men vi njuter den frihet vi står i, och vi har ett ansvar att också be för dem som idag, därför att man vill utöva sin tro, faktiskt får betala ett högt pris. Så när vi ber i slutet av gudstjänsten, så ska vi be speciellt för dem som idag inte bara kunde upp på öppen gata slänga sig in i pingstkyrkan och gå på gudstjänst, utan som får gömma sig och leva under hotet att det kan kosta till och med mitt liv. Men trots det så håller man kvar i tron. Den här killen bad oss att tala om att den här gången, han nämnde ju en gammal kvinna som fick stryk för sin tros skull. Det hände någonting jobbigt i familjen, och så fick hon vara med om att hon blev slagen. Och det här gjorde så ont i de som stod runt omkring. Men han ville att vi skulle säga att just den här gången
så kom regimen och statsmakterna till kvinnans försvar och det blev ett rättegångsförfarande, så hon fick rätten på sin sida, men det var inte givet att så att säga rättvisan skulle stå på hennes sida. Ibland så vänder sig det emot tron och det får kosta hårt utan att det finns någon rättegångsupprättelse i det. Så ser det ut i vår värld. Och då är det gott att gå till skrifterna för att läsa om hur står vi inför döden som människor? Vad finns bortom? Vilket hopp är det Gud har kallat oss till i tron som också gäller det som gäller änden på detta jordelivet? Vi ska titta lite grann i ett kapitel. Jesus, han vandrade ju omkring på jorden och utmanade ganska mycket av sin samtid. Han höll inte alltid med etablissemanget. Han hade ett ärende. Han ville förkunna att Guds rike var nära. Han ville berätta för alla människor att det fanns upprättelse. Det löfte som hade uttalats redan vid syndafallets händelse i första Mosebok. När människan gör uppror mot Gud och går sin egen väg och syndaskulden lägger sig över en hel mänsklighet, så är Gud där direkt och ger löftet och talar om att det ska komma en som ska bryta syndens band. Som ska vinna över det som är syndens resultat, nämligen döden. Och så har vi profetierna genom hela historien fram till den dag då Jesus föds. Helt enligt löftet och skrifterna. Så vandrar han här nere på jorden. Har ett ganska höga sanningsanspråk. Han är ju Guds utvalde. Ibland ställer han till stora scener för att göra sin poäng. Han tömmer tempelhandlarna. När allt i templet har blivit handel och pengabegär. Då välter han ut allihopa och säger det här ska vara ett bönens hus. Och liksom på något sätt sätter riktnålen där den ska sitta igen. När Jesus möter den behövande människan så är han oändlig i sin omsorg. Han är villig att gå hur långt som helst för att hjälpa den fallna. Vi kan förstå att både Einar Ekberg som skrev sången vi nyss sjöng hade upplevt det. Och Lars, du som sjöng den idag gjorde den till din. Det budskapet om Jesu försoning, upprättelse som till och med besegrar döden. Det kan nå fram till varje människa. Det är evangelium. Så Jesus han har vandrat runt och i Johannes evangeliet i det 11:e kapitlet ska vi läsa. Vi ska ta oss igenom faktiskt hela kapitlet. Det här är det 7:e underverket i Johannes evangeliet. Han började lite försiktigt på ett bröllop som första underverk att göra vatten till vin i slutet på en bröllopsfest. Sen får vi se att han har helat en sjuk man. Han har botat den på sabbaten och får då hela etablissemanget över sig att det skedde på fel dag. Han har gjort ett bespisningsunder där 5000 har blivit mätta på nästan ingen insats av mat. Och sen har han helat en blind man, har fått sin syn. Och nu kommer Johannes till det sista av de underverk som han är med och beskriver. Och det finns i Johannes 11:e kapitel med rubriken Lazarus uppväckt. Det här är en familj. Lazarus har två systrar, ser vi i texten, Marta och Maria. Tre syskon som håller ihop och vi vet att Jesus är ofta där. Det är någon slags andra familj till Jesus. Där får han mat, där får han vila. Han tar gärna vägarna förbi den här familjen. Det är något av hans vänner. Kanske nästan att betrakta som, det är ju inte hans biologiska syskon. Men han har en väldigt nära relation till de här tre unga människorna. Lazarus, Marta och Maria. Och så händer det sig så att i den här familjen så blir bror sjuk. Lazarus, brorsan i familjen, blir sjuk. Och vad gör man då när man har behov i familjen? Jo, då vill man att Jesus ska veta om hur det står till. Så systrarna ser till när brorsan ligger sjuk. Så står det i den tredje versen i 11:e kapitlet i Johannes evangelium. Systrarna skickade bud till Jesus och lät säga, Herre, din vän är sjuk. Och då ger Jesus ett lite oväntat svar. Jesus har just i den här bibeltexten ett otäckt stort tålamod. Han kan vänta hur länge som helst tycker man när man läser texten. Då står det i den fjärde versen. När Jesus hörde att hans vän var sjuk så sa han. Den sjukdomen leder inte till döden utan ska visa Guds härlighet. Så att Guds son blir förhärligad genom den. Jesus var mycket fäst vid Marta och hennes syster och Lazarus. Och när han hörde att Lazarus var sjuk stannade han först kvar 2 dagar där han befann sig.
Men sen sa han till lärjungarna, låt oss gå tillbaka till Judén. När man läser den här texten och liksom tänker sig in i att Lazarus är allvarligt sjuk. Hans systrar, det är den manliga försörjaren i familjen. Hela försörjningen står på spel. Hans älskade bror, Jesu vän. Och så har Jesus bara sätter nålen lite högre upp och säger, det som sker nu, det kommer inte att leda till döden. Håll i er. Utan nu ska Guds härlighet bli manifesterad och uppvisad. Men tänker man lite sådär, syster till den döende brorsan, så får man panik i den här texten. Jesus med flit, när han hörde att Lazarus var sjuk, stannade han först kvar 2 dagar där han befann sig. Akutsjukvårdartempot i oss får utmanas till bristningsgränsen. Jesus bara väntar. En halv dag, en dag, en och en halv dag, 2 dagar gör han absolut ingenting. Fast det är hans vän som ligger sjuk och systrarna har kallat på honom. Men sen efter 2 dagar i 7:e versen, då säger Jesus till lärjungarna, låt oss gå tillbaka till Judén. Läser vi kapitlet innan, i det 10:e kapitlet i vers 31, så ser vi hur det var när Jesus nyligen hade varit i Judén. Då tog judarna på nytt upp stenar för att stena honom i 31:a versen. Och i 39:e versen i kapitel 10 står det, de försökte återigen gripa honom, men han kom undan. Så Jesus är mer eller mindre på flykt från Judén, för där hettade det till på riktigt när han var där ganska nyligen. Och nu säger han till lärjungarna, nu går vi tillbaka dit där stenarna ven för en kort tid sedan. Och lärjungarna avråder i vers 8. Rabbi, nyss försökte judarna stena dig och nu går du tillbaka dit. Och då svarar Jesus i den 9:e versen. Har inte dagen 12 timmar? Den som vandrar om dagen snavar inte eftersom han ser denna världens ljus. Men den som vandrar om natten, han snavar eftersom ljuset inte finns i honom. Så det är som att Jesus är på en helt annan nivå. Både visar vi sina lärjungar och visar vi sina goda vänner i det här kapitlet. Han ska visa att har man världens ljus att vandra i, då spelar det ingen roll. De omständigheter som lärjungarna skickar fram till Jesus, men tänk hur det var, de höll på att stena dig, du fick ju fly, du fick ju rädda ditt liv. Den som vandrar om dagen snavar inte eftersom han ser denna världens ljus. Så Jesus är oerhört vågad, visar vi råden han får från sina lärjungar. Och i vers 11 så fortsätter Jesus att prata till lärjungarna. Efter att han hade sagt detta så fortsatte Jesus. Vår vän Lazarus sover, men jag går dit för att väcka honom. Efter 2 dagar börjar Jesus göra någon ansats till att börja röra på sig. Och så berättar han för lärjungarna, han sover. Men lärjungarna som vill att Jesus ska undvika vistelsen i Judén där han är hotad fysiskt att bli stenad, säger, men måste du göra det? Ligger han och sover? Det är det bästa när man är sjuk, det är att man får sova, då blir man frisk. Så Jesus han får skruva upp diagnosen lite grann och säga i vers 12, eller i vers 13, Jesus hade talat om Lazarus död. Men lärjungarna trodde att han menade vanlig sömn. Då säger Jesus i vers 14 rent ut till lärjungarna. Lazarus är död. Och för er skull, för att ni ska tro, är jag glad att jag inte var där. Men låt oss nu gå till honom. Thomas som kallades tvillingen sa till den andra lärjungen. Låt oss gå med för att dö med honom. Jesus harar på det här så länge han bara kan. Nu har det gått 2 dagar. Lärjungarna har just fått förstå att det inte är någon hälsosömn Lazarus ligger och sover där hemma, utan han är död. Det var bra att jag inte var där. För nu ska ni få lära er någonting, kära lärjungar, säger Jesus. Vers 17. När Jesus kommer dit, han har ungefär en halvtimmes väg att gå, så fann han att Lazarus redan hade legat 4 dagar i graven. Betania låg inte långt från Jerusalem, ungefär en halvtimmes väg.
Här undrar man om Jesus har gått det långsammaste han bara kan. Hur har det gått 4 dagar plötsligt? Alltså det, Jesus bara halar in tidsnålen. Och har det är bra att jag inte är där. Nu har det gått 4 dagar. Många judar hade kommit ut till Marta och Maria för att trösta dem i sorgen över brodern. När Marta hörde att Jesus var på väg gick hon och mötte honom. Men Maria satt kvar hemma. Här har systrarna bytt roller. Kommer ni ihåg den andra gången när det är Marta som lagar mat och Maria bara vill vara hos Jesus? Vi har nästan trott att Marta alltid är i det lite husliga läget. Men här är det tvärtom. Idag är det Marta som går ut för att möta Jesus. De har väl fullständigt gått sönder inombords. Nu måste han väl komma. Han som eventuellt kan göra något åt broderns belägenhet. Det har de nästan tappat. Läser man i texten så har de tappat tron på det. Men de skulle ändå önska att Jesus var där mitt i sorgen. Och Marta går ut och möter honom och Maria är kvar hemma. Vers 21. Marta sa till Jesus: Herre, om du hade varit här hade min bror inte dött. Men jag vet ändå att Gud ska ge dig vad du än ber honom om. Jesus sa: din bror kommer att uppstå. Då svarar Marta: jag vet att han ska uppstå vid uppståndelsen på den sista dagen. Så när Marta kommer ifatt Jesus så utspelar sig den här lilla dialogen. Som verkligen speglar att det kunde ha varit på ett bättre vis än vad det var. Om du hade varit här tidigare, Jesus, så hade något annat kunnat hända. Men när nu belägenheten är som den är, så vet jag ju ändå, nu lever jag på mitt hopp, att Gud ska ge dig vad du än ber honom om. Och då säger Jesus, din bror kommer uppstå. Och då är Marta snabb att tala om när det här ska ske. Jo, men jag vet att på den yttersta dagen, vid uppståndelsen, då vet jag att han får uppstå. Det hopp som vi alla som besökte gravar igår gick med fram till gravplatsen och tänkte: det kommer en dag farmor, det kommer en dag pappa, då ska vi ses igen. Den har Marta klart för sig. Men då säger Jesus till henne, vers 25. Jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Det är bara veckor kvar till Jesus ska vandra till Golgata. Och han har faktiskt höjt temperaturen i sin egen beskrivning av sig själv. Från att vara undergöraren på ett bröllop i början av sin tjänstgöring. Och sen så försvinner han undan och ber att snacka inte om det här nu. Nu presenterar han sig. Nu är det mer svart på vitt. Korten på bordet. Jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva. Om han än dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Marta får understruket att det ska komma en uppståndelse. Det hopp hon har får liksom sitt ja i Jesus. Och så ställer Jesus frågan: tror du på detta? Tror du på min bekännelse att jag är uppståndelsen och livet? Och så svarar hon: ja, Herre, jag tror att du är Messias, Guds son, han som skulle komma hit till världen. Hon äger hoppet. Och så går hon hem till sin syster Maria som har suttit kvar hemma. Så går hon hem och kallar på henne och viskar: mästaren är här och kallar på dig. Och då kommer Maria i rörelse, hon som valde att stanna hemma. Det står att hon steg strax upp i vers 28 och gick för att möta honom. Och i vers 30, men Jesus hade ännu inte kommit in i byn utan han var kvar där Marta hade träffat honom. Alltså han är trögrörlig den här dagen. Han håller dem på halster. Judarna som var hemma hos Maria, vers 31, för att trösta henne såg att hon hastigt reste sig och gick ut. Och de följde efter henne i tron att hon gick till graven för att gråta där. När Maria nu kom dit där Jesus var och fick se honom kastade hon sig för hans fötter och sa: Herre, om du hade varit här så hade min bror inte dött. Och nu byter Jesus lite tempo. När Jesus såg hur hon grät och hur judarna som hade följt med henne också grät blev han upprörd och skakade i sitt innersta. Och han frågade: var har ni lagt honom? De sa: Herre, kom och se. Nu har Jesus full identifikation med sorgen. När han möter sorgesällskapet, när han ser tårarna, när han möter förtvivlan, då byter han tempo. Var har ni lagt honom? Vart är han? Min älskade vän, när han står med sorgen ansikte mot ansikte. Jesus föll i gråt. Då sa judarna: se hur mycket han höll av honom. Det var en sann vän, Lazarus.
Och sen finns det några förståsigpåare i den 37:e versen som förstås skulle vilja rita om schemat. I vers 37 står det så här. Men några av dem sa, kunde han inte som öppnade ögonen på den blinde ha gjort så att Lazarus inte behövde dö? Då blev Jesus återigen upprörd. Nu på schemaläggarna som skulle vilja designa om historien. Han som medvetet har gjort den så lång som den har varit. Jesus blev åter upprörd och gick till graven. Det var en klipphåla med sten för öppningen. Jesus befaller, säger, ta bort stenen. Då kommer den praktiska Marta fram och säger. Herre, han luktar redan. Det har gått 4 dagar. Det här är inte fräscht. Jesus sa till Marta, har jag inte sagt dig att om du tror ska du få se Guds härlighet? Det var ju hela avsikten med Jesu långa, tålmodiga, enerverande väntan. Om du hade varit här, säger systrarna, och han har gjort allt för att det ska vara just så långt som det har gått i graven för Lazarus. För att vi ska få se hans härlighet. Vers 41, de tog bort stenen och Jesus lyfte blicken mot himlen och säger, Fader, jag tackar dig för att du har hört mig. Själv visste jag att du alltid hör mig, men jag säger detta med tanke på alla de som står här för att de ska tro att du har sänt mig. Sen ropar Jesus med hög röst, Lazarus, kom ut. Vers 44. Och den döde kom ut med armar och ben inlindade i bindlar och med ansiktet täckt av en duk. Jesus sa åt dem, gör honom fri och låt honom gå. Några veckor senare ska Jesus gå sin långa vandring till Golgata. Möta döden för allas räkning. Det var som att han ville plantera en tilltro till vad det han skulle göra om några veckor skulle leda till för en hel värld. Kanske behövde de se den där mumifierade Lazarus på sina näthinnor för att kunna omfatta det som om några veckor skulle hända för en hel värld. Nämligen att död, var är din udd? Död, var är din seger? De skulle veta, de skulle ha sett hans härlighet på riktigt. Det skulle bli riktigt, riktigt, riktigt dåligt för att Jesus skulle visa hur riktigt, riktigt, riktigt bra han kan förvandla. Han hasar ju. Alltså jag har läst den här texten flera gånger. Jag blir tokig på honom. Alltså har, lite så här 112. Man blir liksom kom. Sätt igång. Akut sjukvården. Kom igen. Det var bra att jag inte var där, säger han efter 2 dagar. Efter 4 dagar uppenbarar han sig. För att du och jag ska förstå vem han är. Att det finns inget hinder, ingen förruttnelse, ingen död, inget som han inte rår på. Jag önskar att jag kunde förklara, det kan jag inte. Men vi ser i texten att när Jesus kommer, då blir allt annorlunda. Då kan det som har börjat lukta bli något helt fantastiskt. Då får stenen rullas bort och så säger Jesus, Lazarus, 4 dagar har jag halat på det här. Men nu, kom ut! Och så förvandlas hela scenen för att du och jag ska förstå hans härlighet. För att du och jag i detta livet ska förstå det Jesus sa i den 9:e versen och kunna ta ställning. Jesus svarade, har dagen inte 12 timmar? Den som vandrar om dagen snavar inte eftersom han har sett denna världens ljus. Kom till mig, vandra i mitt ljus. Då finns det ingenting. Det får lukta hur det vill, men det finns ingenting som jag inte övervinner. För att ni ska få se min härlighet, så lät han Lazarus ligga. Så lät han Marta och Maria börja säga att om du hade varit här. Om du hade varit här, det säger de båda. Om du hade varit här så. Har du områden i ditt liv där säger Gud, om du hade varit där. Om du hade sett till att du kom i tid. Så. Men när Marta går tillbaka till sin syster Maria, då byter hon imperfekt mot presens och säger, Maria, Herren är här och kallar på dig. Nu ska någonting hända, nu ska du få se hans härlighet. Och så övervinns döden.
Det är evangelium. Det är alla helgons dag. Det är martyrernas hopp. När man blir pryglad som gammal tant bara för sin tros skull någonstans i arabvärlden idag. Så är det det som är hoppet. För att hon skulle se hans härlighet. Så har vi Johannes 11 kapitel. Om det så kostar dig livet. Så. Om du hade varit här. Sa du det till Herren nyligen. Så vill han byta till presens nu och säga. Mästare det här, nu är jag här. Och kallar på dig. Och då finns det inget i denna världen. Vi kan gå till våra kyrkogårdar, vi kan sörja. Men det finns en som har övervunnit. Som säger, död, var är din udd? Död, var är din seger? För att vi skulle få se och förstå hans härlighet. Så lät han systrarna vänta i 4 dagar. För att vi skulle kunna ta till oss att det Jesus senare gjorde några veckor senare på Golgata. När han gav sitt liv för att döden för evigt skulle tappa sin kraft. Så gav han oss Lazarus exemplet. För att vi ska ha tilltro till att den dag när han kommer, då uppstår de döda. Då rör det sig i havet och rör det sig på kyrkogårdarna, säger skriften. Då finns det inget. För att vi skulle förstå hans härlighet. För att Marta och Maria skulle förstå hans härlighet. För att de sörjande runt om skulle förstå hans härlighet. Så gav han dem exemplet Lazarus. Det var bra att jag inte var där. 2 dagar blev 4 dagar. Men sen manifesterade han sig i sin stora härlighet. Lazarus, kom ut. För att du ska förstå hans härlighet. Amen. Vi ska be tillsammans. Du som önskar förbön idag. Du som pratade och talade till Herren och talade om vad han missade nyligen. Och sa, om du hade varit här, vet du då? Han säger idag, kom nu. Han kallar på dig nu. Och om det så har börjat lukta. Om det känns helt hopplöst. Så ska någonting ske. Kom ut, Lazarus, sa han. Och det vill han säga i ditt liv idag. Du som vill ha förbön den här stunden. Räck din hand så ska vi be för dig. Det är bara att räcka din hand. Vi tittar inte på varandra. Det är du och Gud. Du som vill ha ett möte med den som kan betvinga döden. Som har vunnit över all ondska. Över all synd, över all skuld. Räck din hand där du sitter så ska vi be. Gud välsigne er som räcker era händer. Jesus, jag tackar dig för ditt ord. Tack för ditt ord av befrielse. Tack att du har allt i din hand. När vi tycker att du har låtit oss vänta. När vi tycker att du har hållit oss på sträckbänken. När vi tycker att du borde ha varit där för länge sedan. Så tackar jag dig för att du kommer. Och så bara kallar du på oss. Du byter vår vy av att det borde ha hänt något i förgången tid till att nu kan någonting hända. Nu ska du göra någonting nytt. Nu ska du visa vem du är så att vi får tro för vilken situation vi än står i. Vilken hopplöshet vi än ser. Så ger du oss i Lazarus exemplet tro och tillit till din härlighet. Jag tackar dig för det. Tack att du är med den idag som räckte sin hand. Som längtar efter ett möte med dig. Som längtar att få se en sten bortrullad. Ett hopp återtänt. En förvandlande kraft på plats ifrån din himmel. Därför att du övervann allt. Du gav det ultimata priset. Inte bara för din egen synd. För du var skuldfri, syndfri. Men du gjorde det för mig och för alla människor i den här världen. Tack för att du gjorde det för den här världens skull. För min skull, för vår skull. För vars och ens skull som räcker handen och längtar efter ett vidrörande från dig. Tack att du är med dem utöver världen som idag betalar ett högt pris för sin tros skull. Som har förstått vem du är men som inte kan visa det, som inte får visa det. Som förföljs idag, som pryglas idag, som kanske får sätta livet till idag. Jag tackar dig för att du har besegrat döden. Om döden når oss i detta jordeliv på ett eller annat sätt så tackar dig för att du har ett liv bortom den gränsen. Du som kan tala till gravarna och säga kom ut. Du som har brutit det definitiva i dödens gräns. Tack att det är dig vi får tillhöra, tjäna och tillbe. Tack att du kallar på oss idag. Amen.